gör vi om det. Men jag har inget nät nu. Ja, men någon har väl det. Jag har nät. Ja, kan inte du YouTubea på Saltkråkan? Det är nämligen den här den speciella antennahälsningen som vi nu diskuterar. Ska vi se vad som kommer fram. Blir det? Ja, vad är det? Blir det antennahälsningen? Blir det med den? Hej. Där har vi den, ja. Antennahälsningen, där är den. Den kommer vi kunna göra här på scen flera gånger. Jätteroligt. Angus Young, fast äldre. Ja, och med de orden så tackar vi för idag och säger på oss. Jag vill inte, jag är rädd.